Kevin, Axel och Jakob blir Kai. Kai med bara bastu! Vad är det som händer? Det är som Kai-feber i Sverige. Att det är sjukt. Bastu. Alltså det här är ju som så beyond allting. Att vi ens är i final. Alltså det är ju helt sjukt. Det var knappt som vi vågade söka. Det här innebär att Kai är vinnaren av Melodifestivalen! Hello Europe, we're Kai and we're representing Sweden this year in the Eurovision. Det här är så mycket större än vi någonsin kunde drömma om. Så vad ska ni göra nu? Vi ska baxa bastun till Basel. Välkommen in Jakob Norrgård! Alltså, välkomna. Tack. Så fint att se dig. Kom in och sätt dig. Tack. Alltså, jag har då förstått att du redan hade vägarna förbi här. Ja, jag var i huset. Du befann dig i huset, det är inte en slump att du är här. Vill du berätta för publiken, och då menar jag kamera 3 här också. Vad är det du håller på med här i huset? Ja, men jag ska ju vara med i det här programmet då ikväll som sänds och dela ut Sveriges 12. Åh herregud. Ja, så det är min uppgift. Du har typ 20 sekunder på dig. Att göra intryck. Hur ska du make your mark? Nu har vi har gjort ett genrep idag. Ja. Och jag testade att liksom försöka få in så många bastureferenser som jag bara kan. Herregud, Jakob. Och jag landar väl i några då som jag har kvar till ikväll. Hur många hinner man på typ 20 sekunder? Ja, det var väl 12-13 eller så. Vi får se. Gud, det är skrämmande. Det här hysterin kommer fortsätta på grund av dig. Ja, men det är bra. Du, på tal om ert segertåg. Finland är ju favorittippade. Ja. Hur nöjd är du nu? Ja, men alltså hela Finland är ju... Om vi inte tar det ikväll så då är det nog fel då. Då är det nog fel. Då är det nog fel. Det har aldrig varit en sån vibe kring Finland och men det är så kul för oss. Varför är det en vinnarlåt enligt dig? Ja, men jag tycker den har... Alltså, dels tycker jag att låten är bra, artisterna är bra och de ger varandra energi. Jag tycker det är väldigt snyggt uppbyggt. Men vet du vad, de kommer få sin shine senare ikväll. Nu måste vi prata om dig. Ja, nu, back to me. Back to you. Nu ska vi ta oss tillbaka till ditt år och när du och dina boys representerade Sverige. Hur var tonen mot Sverige när ni var där och tävlade i Eurovision? Det var ju ganska omtumlande att komma ur Mello och vara så tydlig underdog. Och vi hade ju den här inställningen, vi kommer från Finland, vi är kusinerna från landet i öst och huska hela den underdog-grejen. Och sen kommer man till Eurovision och där är man tvärtom. Nu är man Sverige, bror duktig. Att vi direkt Sverige kom in och säger, här är ni då, ni som alltid är så bra och alltid ska... Ja, men det är ju så. Jo, men vad ska vi göra då? Vad gör man om man är bäst? Ja, men så är det. Ja. Sverige är ju grymma på Eurovision. Men det fanns en sån här liten ton att här kommer ni och ska ta hem det här som vanligt. Jag har ju förstått att under den här Eurovision-veckan så pågår det en massa pre-parties. Ja. Alltså det är ett sjukligt festande som pågår fram till finalkvällen. Ja. Hur var det? Vad hände? Hur var stämningen? Ja, men den var god. Ja, Den var mycket god stämning. Vi hade ju så mycket, vi bara jobbade ju. Vi hann ju knappt festa. Så för er 3? För oss 3 var det var lugnt. Alltså det var upp tidigt, intervju. Repa, gå och sova. Medan andra länder festade ordentligt hårt. Så var det. Och speciellt de som man bodde på samma hotell som så hade man ju bättre koll på. Just och det det. fanns ju vissa som stack ut där. Vilka länder festade hårdast? Jag skulle säga att Island och Australien var väldigt duktiga. Ja. Island? Ja. Australien förstår man ju. Alltså det är ju batshit crazy där borta. Ja. Det verkar så. Det är det ju. Ja. Jag har också hört att Australien, det var blöta nätter där borta. Vill du berätta? För jag råkar veta lite. Ja, det var ju det var sådär att
Om vi säger så här, en i den svenska delegationen råkade få rummet bredvid Australiens artist Gojo då. Och Är det han Milkshake Man? Milkshake Man. Milkshake Man. Yes. Så, och personen som bodde granne med Milkshake Man fick lov att byta rum för att det var så mycket ljud på natten. Eller hur? Ja, exakt. Ja, Och det var liksom... Det var en liten kontrast till de som bodde grannar med oss. De klagade inte. Nej, det var... Den enda milkshaken där var den Kevin drack för att han skulle gå och sova. Ett glas varm mjölk. Ett glas varm mjölk. Då är min fråga, den viktigaste frågan, vilket land kommer ha mest högljutt sex i år? Skoja, det är inte det jag kommer fråga dig. Tänk om du bara, ja faktiskt. Men det är Finland, absolut. Ja, det är fint. Ja, det är klart att det är det. ja. Jo, man kan ju ana viben där. Ja, verkligen. Du, jag hörde också att du kastades in i en rätt intensiv värld när du kom in i hela den här karusellen. Det blev ju väldigt mycket mingel för dig. Ja. Hur är du på att mingla egentligen? Alltså jag skulle säga att mina mingelskills har ju ökat med 200%. Nu vet jag vad jag ska undvika, vad jag kan, vad jag inte kan. Och att jag ska försöka hålla mig undan mingel så långt jag bara kan. Är du bättre nu? Jag är mycket, mycket bättre nu. Vill du ha ett tips av mig? Jag vill jättegärna. Ja, för jag är inte helt dålig på att mingla. Nej. Men jag kan också berätta, alltså så här, det här är tips för er där hemma också för publiken. Jag går ju ibland på lite, man kanske dyker upp på en liten stor fest eller någon gala eller vad vet jag. Du vet. Oh ja. Det kan hända att man får göra det. Jo då. Och det kan vara ett bröllop, det kan vara en stor födelsedagsfest, vad som helst. Då har jag lärt mig ett knep när jag kommer dit själv. Men Ja. du har ju inte det problemet då, för att du alltid har liksom dina bandmedlemmar. Ja. Men jag gör så här. Gud, är ni beredda? Förlåt, nu skiter jag i om vi har ljus eller inte. Nu kommer jag göra så här. Att jag låtsas då, jag kommer in i ett rum. Och så låtsas jag se någon. Så jag är så, men gud, hej, tja. Och så bara låtsas jag gå mot någon. Och så går jag dit. Och bara fortsätter göra så om och om igen. Ja. Men det sjuka är att jag går inte till någon. Nej. Fattar du? Att jag bara om och om igen pekar som att jag låtsas gå till någon om och om igen. Hej, men gud, hej! Så här. Ja. För om någon skulle se mig så tänker de, men han är nog på väg. Han har ju sett, han har fullt upp. Ja. Vill du testa med mig? Ja, absolut. Ja, om du precis, så du får känna in hur det är. För, Yes. du behöver stå där Ja. och så låtsas du då att du ser någon på håll. Ja. Och behöver gå till den personen. Hallå, hej. Exakt. Ja, och då smiter jag förbi. Då smiter du förbi. Yes. Det greppet gör jag om och om igen, varv på varv på varv. Jag fattar. Om en person hade då sett mig... Nej, men snälla, det är ingenting. Det är förnedrande, det är förnedring. Det är otroligt bra. Jag har det här gör jag ju exakt samma sak, men jag gör det med snittarna. Att jag går rakt på. Och liksom parkerar det där. Ja. Hur funkar det då? Det funkar väldigt bra, men sen blir man mätt efter en tid. Det är ju det som är så olyckligt. Finns det någon det inte funkar på då? Har du varit med om att dina knep inte har gått hem i något sammanhang? Ja, alltså jag tror det var förra året på Grammisgalan, hamnade jag med Anis Don Demina. Och det var svårt. Beklagar. Nej, han var väldigt trevlig. Ja. Men han var hans mingelskills var här och jag var här. Och vi möttes aldrig, så att säga. Hur lät det? Hur såg det ut? Ja, det var mycket ljud. Var det bara. Mycket ljud. Och jag stod och nickade förbi till snittarna. Förbi till snittarna. Anis Don Demina, friend of the show ska vi säga. Men det är mycket ljud där. Det är mycket ljud. Alltså, den här karusellen då som du kastades in i. Jag vet också om att det var väldigt mycket intryck för dig. Hur var den tiden efter? Ja, men det tog ju en tid att landa helt. För det var ju en ganska lång tid ändå som man var så där uppspirad och som nu ska man prestera. Så att det tog en stund innan man var så här tillbaks till baseline. Men ja, jag skulle inte ha det ogjort så att säga. Men när du ser tillbaka på det här året sen ni vann, ni klev in som underdogs då och sen blev ni Kaj med hela svenska folket och den här extrema hysterin som kom. Hur ser du tillbaka på det nu? Nej, men alltså med enorm tacksamhet att man fick vara med om hela det här. För att det är ju det är ju ingen självklarhet att det ska gå på det här sättet. Det var ju så sjukt hur stort allting blev och att man har den här låten med sig när man är ute och spelar och direkt man drar igång dragspelsslingan så blir folk på gott humör. När du säger... Nåja. Gåshud! Gåshud! Till och med jag får... Men du kan... Varje gång jag säger det
så får... Alltså det rys. Det är inte sympatiskt att du närmar sluta. Men du, om man ska vara lite seriös då. Ja. Du kom tillbaka efter det här helt sjuka året. Hysterin kring Noja och liksom allt som var. Och att behöva komma tillbaka till baseline. Vad var det som var svårt då när du kom tillbaka? Nej, men det var väl liksom det här att kunna slappna av kanske. Att liksom, för det blev ju, alltså direkt efter Eurovision så var det ju också liksom rakt in i turné. Och så att det blev liksom att man var ständigt on ganska länge. Men ja, det var liksom en sån sak som man fick jobba på lite. Fick du någon hjälp med det? Ja, jag fick det. Det visste jag redan innan. Alltså direkt vi fick reda på att vi skulle vara med i Mello så var jag som sa att gud, jag ska gå och prata med någon efteråt. Och det var nog väldigt bra. Vad fick du för tips? Nej, men jag fick lite verktyg sådär att ta med sig liksom vardagen in i turnén och att liksom hålla rutinerna fast man är någon annanstans. Att det där resandet kan ju vara ganska tärande liksom. Men då tycker jag att jag blev ganska bra på det där. Det är skönt att du känner att du har landat i allting nu. Ja. Och att du ser tillbaka på det med positiva ögon. Alltså, ja. Men du har ju gjort en hel del nu på sista tiden som inte har bara med Kaj att göra. Du har då börjat spela i en teaterversion av Änglagård i Helsingfors. Du har gett ut en barnbok. Den kommer ut i september. Den kommer ut i september. Varför hatar du din trio? Varför vill du inte längre vara en del av Kaj? Är du liksom Beyoncé? Är du Harry Styles? Är det som pågår nu? Det finns ingenting jag hellre vill än att vara med i den underbara trion. Ja. Så det är ju det jag jobbar med 99% av tiden. Just det. Men sen finns det ju 1% där också. Och det är ju, de här projekten har varit på gång så länge. Så både boken och Änglagård hade jag liksom redan innan Mello. Det här ska jag göra. Så det är liksom projekt som har varit med en stund. Vet du vad? Det är så sjukt att sitta här med dig nu för att du och jag träffades, jag tror morgonen efter att ni hade vunnit. Ja. Så var väl ni här i morgonstudion Ja. med mig och Pella och ni var liksom helt omtumlade. Alltså det var liksom det var helt och nu är det som att du är så världsvan. Ja, alltså men det är ju liksom det har ju varit en learning curve verkligen. Men det är ju skönt att liksom, för allting var ju nytt. Ja, det är klart. Det är ju det. Varje situation man var i så var liksom ny. Men jag har ju suttit i den här soffan för här. Och dina andra 2 bandmedlemmar, hur blir det i framtiden för er 3? För jag vet om att de har gått och fått barn och ska få barn, va? Exakt. Har de gett någon sån dad reveal? Hur var det när de berättade för dig att de skulle få barn? Ja, var det dramatiskt? Nej, det var väldigt roligt. Jag blev ju extremt glad. Så det minns jag. Det var fint. Men det kommer bli mer från er 3 framåt? Ja, det kommer nytt hela tiden. Vi är ute på turné i sommar och spelar fullt nya låtar hela tiden. Jakob Norrgård, det är underbart att ha dig här. Kul att vara här. Underbart. Du, nu trodde du kanske att du skulle få gå härifrån. Det ska du inte. Nej. Häng med bort hit. För här borta väntar nämligen då Scarlett som väntar törstigt på revansch efter att ni gjorde slarvsylta av dem i Melodifestivalen häromåret. För här nu har vi valt att liksom släppa in bordet från Mästarnas mästare i och med att finalen av Mästarnas mästare väntar även ikväll. Ja. Känner du till Mästarnas mästare? Ja. Känner du till det här bordet? Ja. Nattduellen. Nattduellen. Ja. Det episka klassiska momentet. Scarlett, känner ni till detta? Ja. Det som väntar alltså är ju att ni då kommer att utmana varandra. Ni där hemma kommer kunna vara med på den här resan. Förlåt, men jag bara känner av viben här. Hur är liksom stämningen här nu sinsemellan? Nej, men nu gäller det. Vantan åker av här snart alltså. Vinnaren får tävla i Mello igen. Hur känns det? Kallar Karin Gunnarsson. Nej, men Sverige-Finland är ju liksom känt sedan länge. Ja. Nu ska det avgöras. Ja. Hörrni, ni där hemma, ni vill ju såklart också veta vem som kommer att vinna. Är det då Kaj-representanten som står här, Jakob Norrgård, eller är det Scarlett? Vem kommer vi skicka fram? Vem kommer vara... Jag tar den. Thirsty kommentarer. Ja, jag blir för aggressiv. Du blir för... Ja. Nu är det äntligen då dags för nattduellen, hörni. Så haka på bort hit. Här har vi då Jakob från Kaj och vi har Thirsty från Scarlett. Hej.
Vad vill du ha mig? Kom till mig, Ja, Karin. jag kommer Kom till mig. Jag smorde in mina händer förut. Det var ju otroligt orutinerat, måste jag Ja, säga. vet du vad? Det var det faktiskt. Ja. Okej, första till Jakob Norrgård. Okej, förlåt, men jag trodde att det här var ett skämt i början. Men jag kände inte. Nej, men jag kände bara det här. Okej. Då har vi ett. Oj. Ja. Gud, jag har fått panik här. Okej. Ja. Nej, jag trodde så han är ju den enda unga komiker jag känner. Nej, det där var ändå thirsty. Det där var thirsty. Alltså. Då är den stora frågan vem som kommer vinna den sista omgången. Vi får ställa upp den här igen. Ja, just det. Ja. Jag Vem trodde jag kommer hade vinna den vunnit sista under dagen? Nu hör ni den sista utslagsomgången mellan Kai versus Scarlett. Är ni redo? Jo då. Ja. Sa du noja? Nej, du sa jo. Noja? Okej, då kör vi. Ja. Tack för god match. Hur kändes den revanschen? Oj. Fattar du? Ta det här igen, hela upplevelsen efter Kai och Melodi. Oh ja. Ja. Den var skön. Ja, om vi skulle få byta, du får ta sångfånget så får jag ta det. Stå med den. Karin, ska vi, med tanke på att du ändå inte fick uppleva det här i ditt säsong, ska vi köra en match? En match bara. Ska vi göra det? Ja. Vi byter plats. Vi kör inte 3, vi kör en. Vi kör en match. Vet du vad? Ringen åker av. Om jag förlorar det här, Jag ska hålla. vet du vad? Om jag förlorar det här, då kommer jag bryta ihop. Så då kan du sända resten av programmet själv. Nej, du får inte röra dem Den innan. måste ju stå i mitten. Men sluta, du vill bara känna på dem. Du vill känna på Är det tyngden. du eller jag som har varit på Mästarnas mästare? Tonen, okej. Okej. Vi kör. Står du bakom mig? Ja, men jag står bakom, eller hur? Ja. Gud, vad arg jag blev redan. Tävlingsmänniskor. Ja. Okej. Nej! Nej! Bryt inte ihop! Alex. Jag blev genuint jätteledsen. Vad blir det? Ja, okej. Jag tycker ändå att ni ska få köra, att vinnarna får möta varandra en gång.
Oj. Ni kör. Varsågoda. Bra jobbat. Alltså förnedring. Det där var faktiskt fruktansvärt. Det där var hemskt, ja. Okej, vi har då Scarlett mot programledare Karin Frick. Är ni beredda? Ja. Vi kör. Det finns en anledning till att den här kvinnan då leder Mästarnas mästare. Ja, det blir ändå en kram. Det blir ändå en kram här. Vi kunde egentligen hålla på och kört det här hela natten. Men nu är alla här i soffan. Ja. Välkomna! Fint att se er. Hörrni, hur snackssugna är ni nu? Ledande fråga. Mycket. Ja, men ni ser ju här, det här är alltså Hugos verk. Hugo Bergström, har vi Hugo Bergström? Jag gömmer mig. Vår stjärnkock. Kom in. Du får berätta för oss nu, för nu var ju ditt uppdrag då att skapa liksom Eurovision-kodat snacks. Exakt. Ta med oss på resan nu då. Vad blev det? Vi har ju försökt fördela lite på länderna. Så vi har ett litet franskt tilltugg, det är en smördegspuff med en ostkräm. På vilken ost var det? Comté. Stort tack. Stort tack. Sen så har vi en liten, jag tänker så här, chips och dipp. Grönsaker och dipp lite sådär. Så lite lyxigt bara med grön sparris, lite rädis och sen så är det en kräm med kronärtskocka, parmesan, ricotta och citron. Ni får jättegärna börja äta medan ni sitter och tittar bara. Och sen till sist i de här små metallbägarna så har vi alltså en vaniljglass med, med den här chokladsåsen. Så jag tänkte hälla den på så att den håller Kajo, sig. kan inte du berätta, hur ser liksom en perfekt Eurovision-kväll ut för dig? Glammig, färgglada drinkar. Som vi har här. Verkligen. God mat. Förfesta måste man göra, värma upp sig. Just det. Alla ska ha klätt sig snyggt. Man har ansträngt sig så man har en look. Så att hela kvällen är dedikerad till glädje, glitter och engagemang. Håller ni med? Ja. Munnen full av liksom morot. Men lite som det är nu. Ja. Exakt som det är nu. Exakt så här har vi. Och så en karelsk pirog. Vet du vad? Ja, det är ju det. Det är ju det. Det är det som saknas här. Det är kul att se er två bredvid varandra. Kajo och Jakob från Kaj då. För jag råkar också veta att du och dina killar, ni gjorde ju en tolkning av Afrodite. Det gjorde vi verkligen. Ja, hur kände du själv att det gick? Jag kände att alltså, om det inte var krysset så var den otroligt nära. Alltså den var ju, okej, vet du vad? Vi kan väl titta, rulla bandet säger jag, rulla bandet. Vad tycker du? Du får 8 av 10. 8 ändå. 8 av 10 får du. Förlåt, hur svårt var det att plugga in det här? Ja, det var otroligt svårt. Vi hade ju många koreografier till alla de här låtarna då. Liksom, vi körde ju Kikki, Bettan, Lotta och alla de här klassikerna. Diggiloo, Diggiley. Men Never Let It Go, absolut svårast. Och den var ju... Ja, den tog ju månader att plugga in. Är det sant? Ja, så att jag får 8 av 10 av det är ändå, det är högt. Då kan jag också outa mina kollegor då som sa till mig typ igår, vore det inte kul om du började plugga in och så ställer du upp och kör med Kajo? Jag bara, över en dag? Över en dag? Vad är det sjukt att göra? Få se nu då. Nej, men inte det sjukaste man hört. Att så här, över en dag, men det tog alltså månader. Ja, absolut. För det är ju så här, eller hur? Det kan du hålla med om. Att när det ska ju se enkelt ut. Ja. Yes. Det ska se ut som man har gjort det på en dag. Fast det ligger så många timmar bakom. Då har ni lyckats. Vad saknas för en 10 då? Jag tyckte det såg så... Det var några höftgrejer där som var förenklade. Det såg jag på en gång. Men det var det lilla. Det ska gudarna veta. Att det var några höftgrejer. Ja, men det var jättebra. Stort tack Daniel. Ja, Edvard af Sillén hörde vi alltså där som kommenterar själva showen. Vad har ni tyckt om showen den här säsongen, det här året? Mellanakter, programledare. Björn Kjellman ser äcklad ut. Vad är det som pågår? Här ser vi programledarna. Men det kanske inte är det bästa, alltså programlederiet tycker jag inte. Ja, heder och ära mina branschkollegor, varsågod. Ja.
Nej, men vi pratade om det innan här. Alltså, varför måste man pressa in så mycket humor i det om inte det är kul? Nej, humor ska vara roligt eller inte finnas. Det är lite så. Men är det inte det där opolerade som du var ute efter? Ville du inte ha att det skulle vara lite mer... Jo, men jag tycker, inte, men en sak som det har klagats på, det är ju den manliga programledarens kläder. Det tycker jag är skoj. Okej. det var skoj. Någonting. Du var emot spektakel, Johan. Avskyr spektakel. Ja, eller inte avskyr. Avskyr spektakel. Först, liksom, och sen gör man showen. Vissa går åt andra hållet, verkar det som, tycker jag. Here. Ja! Hörrni, det är bara någon timme kvar tills Eurovision Song Contest startar. Ni har ju kunnat höra av er och skriva i Mello-appen och chatta med oss där. Men där har ni också kunnat tippa vilka bidrag ni tror på och hur ni tror att tävlingen faktiskt kommer att gå. Jag tänkte att vi ska unna oss att göra det här nu också i studion de här sista minuterna. Och vi kommer använda oss av Björn Kjellman som facit. Björn, Cypern 85. Jaha, nu är vi där. 85 Cypern, Tokatalava Arga med Lia Vissi, va? Kontrollrummet, var det rätt? Det var korrekt. Okej, bra. Jag är inte hundra på att det var rätt. Björn, vem hamnar på plats nummer 3, tror du? Nu i år? I år. Alltså, jag tror att det finns... Alltså, jag vill ju Italien att det ska, för att det är min favorit. Men jag tror kanske att Bulgarien skräller till och hamnar 3. Okej, vad säger ni? Ja, absolut. Ja, det är min favorit i år. Eller förutom Finland alltså. Ja, precis. Passar det väldigt noga. Ja, Sverige. Tack. Vad säger ni publiken? Tror ni på Bulgarien? Ja, det var väldigt... Ja, okej. Det var en halvslapp reaktion från er. Om vi går vidare till plats nummer 2. Vad tror vi där? Har ni några känslor kring plats nummer 2? Alltså jag tror att Australien kan hamna ganska högt upp. Kanske en 2. Vad säger du? Jag håller helt med. Ja. Kan vi lyssna på Australien? Alltså så här jag vill se ut. Exakt så här jag vill se ut i kropp och... Tack så mycket. Det är ju rakt av Karin Frick. Alltså det var men det var ju ändå... Men okej, då tror ni ändå på Australien. Ja. Då måste vi komma in på vad vi tänker är vinnarnumret. Ska vi säga namnet på landet tillsammans? Både publik och alla i soffan. Ska jag räkna in? Ja. Räkna in. Yksi, kaksi, kolme. Ni har ju själva, det är självklart. Det kommer väl bli de här. Vi tittar då. Ska vi titta? Alltså, det är otroligt. Hörrni, det är bara en liten stund kvar nu. Jakob och Kajo, ni som då har stått på den här scenen. Hur mår Felicia just nu? Hon mår piss, va? Ja, man mår inte helt bra faktiskt. Nej, jag tror att hon har, alltså i alla fall jag hade fullt fokus på att liksom överleva. Att bara liksom andas, ta en sekund i taget. Det är någon tomhet som infinner sig för att man samlar så mycket energi på ett sätt som gör att vi kände oss väldigt tomma. Det är som att man håller i allt man har. Liksom. Men sen är man ju också liksom, det är väldigt väl övat, att det är väl repat. Så att jag kände mig också ganska trygg att jag vet exakt vad jag ska göra. Hoppas att jag gör det. Liksom. Men visst tror vi ändå att det kommer gå bra för Felicia? Ja, det tror vi ändå. Och du kommer dela ut poängen för Sveriges räkning. Ja. Lycka till. Tack så du ha. Du får ta och hugga in på allt gott snacks här som Hugo har skapat. Fylla på. Ja, det är viktigt. Snacka på här. Jag ska ta och avsluta det här programmet. Jag tar en spark. Det här var allt